Johan Mjällby, från Celtic, Bolton och nu Västerås SK. Berätta lite om den resan. Det är grönigt åtminstone Celtic. Ja, nej, men det har ju varit en spännande resa. Naturligtvis fått fantastisk erfarenhet att coacha i Champions League och jobba med ett så stor klubb som Celtic. Det var ju som att vara tillbaka igen hemma eftersom jag hade 6 år som spelare där också. Så att, Bolton var väl också en upplevelse och man lärde sig mycket. Det blev ju inte riktigt den vision vi hade hoppats på eftersom det visade att klubben var bankrupt. Och det var väl det stora beslutet för mig att familjemässigt lämna Manchesterområdet och komma hem igen. Och ja, nu fick jag en kittlande roll som manager, vilket är ju lite osvenskt med 2 tränare, Leif Berg och Thomas Gabrielsson, i min sida och bygga upp organisationen tillsammans med ett sportråd som har varit lidande i Västerås SK. Så det är det som kittlar lite grann. Det är klart att folk ifrågasätter varför Division 1. Men just att det finns ju förutsättningar i Västerås och det här är fotbollsmässigt har man lidit i många år och för mig kom jag där med ett vitt papper. Jag struntar vad som har hänt innan. Naturligtvis är finns det ju alltid anledningar till varför det har gått sämre och nu hoppas jag få vara med och lära mig mycket och bygga upp en klubb och förening och naturligtvis förkovra mig själv också även tränarmässigt. Vad kan du ta med dig från den stora scenen nu till den lite mindre scenen? Allt. Det finns ingen anledning bara för att vi på mindre scen att de inte ska ha samma mentalitet och att de inte ska aspirera till att bli så bra som möjligt. Det finns inte samma förutsättningar. Spelarna jobbar civilt och studerar och har naturligtvis inte tid att träna på dagarna. Och organisationer runt omkring naturligtvis har ju inte någon ekonomi till att ha den medicinska hjälpen eller den fysiska hjälpen runt omkring, utan det är mycket ansvarligt även på spelarna. Men vi ska ju ta små steg och vi ska bli bättre även på den sidan, för annars kommer vi inte efterleva den vision, den aggressiva vision som vi har lagt i Västerås att om 5 var allsvenskan och 2 år superettan. Här på upptäcksträffen pekas ni lite ut som favoriter i den här serien. Vilka steg tycker du att ni ska ta? Ja, det är inte rimligt. Det är väl mera tränare som försöker ta bort sin eget favoritskap. Det är inte rimligt. Vi har haft bra resultat på försäsongsmatcherna, men det är inga poäng som står på spel. Vi har bara 16 just nu spelare. Tyvärr 4 långvariga skador och med 16 spelare i truppen är det svårt egentligen att kunna vara ett topp 3-lag. Men det finns kvalitet. Det är underbart att jobba med spelarna och gruppen har verkligen tagit sig an att jag har höjt intensiteten, hoppas jag, och kravbilden. Så att vi ska bli bättre. Och vi ska naturligtvis vara på övre halvan och inte försöka undvika en bottenstrid. Naturligtvis till sommaren hoppas vi att vi ska ha någon möjlighet att bredda truppen och få lite mer spelare. För det blir alltid svårt med bara 6 spelare och köra ordentliga taktiska träningar. Och det behövs. Men det finns någonting där. Det finns många spelare som jag tror kommer ta steg och kommer se till att vara med på den här resan framöver. Jag menar, i den här serien kommer Brommapojkarna vara stora favoriter och ska vara. Sen finns det nog en 6-7 lag som definitivt kan skugga dem och förhoppningsvis kan vi vara ett av de lagen, men det är väldigt magstarkt att sätta ut oss med något favoritskap alls. Du har tidigare jobbat som assisterande tränare och nu gått över till en managerroll. Hur skulle du själv beskriva dig själv som tränare på det sättet? Ja, grabbarna har nog lärt att jag är väldigt snäll. På vilket sätt menar du? Nej, jag tror klart att när jag kom in så har de stor respekt och det är klart att jag har en väldigt krav. Jag skulle göra en otjänst om jag inte hade den här kravbilden. Jag vill att de ska bli bättre. Jag menar, det handlar inte bara om att utveckla laget, utan att utveckla individerna också. Jag menar, är det vissa spelare som går snabbare att utveckla än Västerås SK så visar det ändå att jag gör ett bra arbete. Så att, jag menar, det är så man måste se det. Att ta anmäl första jobbet eller ledarroll är inget problem alls, utan jag har alltid sett mig som en ledare och var en ledare på planen. Naturligtvis var det jättekul att jobba som assisterande just eftersom jag var på den nivå jag var och fick lära mig mycket, men jag fick väldigt stort ansvar också. Så jag hade betydligt större ansvar kanske än en assisterande tränare i Sverige har, utan jag skötte helt försvarsspelet i både Celtic och Bolton mer eller mindre. Så att jag menar, förhoppningsvis kan det behövas en del med det, men jag har 2 bra tränare runt vid min sida också, för att det finns mycket annat att pyssla med och inte bara laget, utan även att vi sätter en bra organisation. Hur är dina ambitioner som tränare överlag? Nu har du i Västerås här som manager, men på längre sikt, vad tittar du på? Nej, de är lika stora som de var
när jag jobbade med Celtic och Bolton. Jag visste när jag kom hem att det inte skulle bara vara att komma massa jobberbjudanden. Det fungerar inte riktigt så. Och jag tog lite tid på mig att ta det lugnt och sökte inte aktivt innan jag fick den här kontakten med Västerås SK. Men det var just rollen att, som manager som kittlar mig just att få jobba lite som slash sportchef, tränare eller ansvarig tränare. Jag har två bra tränare runt omkring mig. Så just att någonting jag kommer ta lärdom av vad jag vill göra. Om jag vill jobba med en organisation i framtiden som sportchef eller som tränare. Men mina ambitioner är definitivt. Antingen kör man all in eller så är det ingen det att göra. Nej. Sen är det lite roligt i år. Du möter ju din son som spelar i Nyköping. Vem vinner Mjällby-duellen? Ja, det är klart att jag räknar med att vi vinner den duellen i Västerås. Annars skulle jag bli besviken. Men jag har stor respekt för Nyköping. De har kanske en av de starkare trupperna och har en väldigt stor trupp. Sen att min son i Nyköping, det spelar ingen roll. Jag önskar honom alltid all lycka och att han får skadefri och att han får speltid och gör det bra och så vidare. Men jag jobbar bara för Västerås SK. Jag är bara intresserad av vad Västerås SK gör. Tack så mycket. Tack.